Varför gjorde du det? Va? Vill du tala om varför du ströp Sigrid igår kväll? Va? Martin Beck. Han är chef för krigskriminalen. Hon har jag på band en gång på polisskolan. Här förhörde han en mördare, det var ganska intressant. Och Beck skulle vi ta hit från Stockholm bara för din skull. För att du ska öppna käften. Ha? Var det inte han som satte dit dig? När du hade dödat din fru?